säger välkommen till Filip Bergman till Vita Hästen Play och ska ställa frågan, hur känns det att träna med A-laget? Ja, det är riktigt roligt. Det är givande att vara med här och träna riktigt hårt. Det är hårt det här som ni håller på med? Ja, än så länge har det varit det. Jag har haft 2 testdagar nu så det har varit hårt än så länge. Ni tävlar, höll jag på att säga, men kommer ni få någon ordinarie plats eller tror du att ni kommer att spela någonting i A-laget nu i säsongen som kommer? Ja, man kan ju bara kriga och hoppas på att det ger resultat. Sen, ja, är man bäst så ska man stå, så har det ju sagt liksom. Så är det. Det är hela sommaren nu alltså som kommer att gå med stenhård träning. Ja, det hoppas jag. Ja, men det, så ska det vara. Och hur går snacket bland er juniorer nu då? Det måste vara nytt för er det här. Ja, det är ju en del som har varit med år tidigare. Jag var till exempel med förra året också, så att det är så nytt här inte. Man känner grabbarna lite nu och lite roligare i gruppen. Jag kan tänka mig att det är lite sporrande för er att vara med på det här. Vi tackar dig så mycket för den här pratstunden och se om vi kan ses lite mer här nu fram i sommar. Hoppas vi. Tack så mycket. Tack så mycket.